slipping, kiss the moon. I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom when I kiss him. If you want god morgon, det är torsdag. Ska köra lite fart, lite intervaller faktiskt. Ja, det blir väl lite tröskel sådär. Inte upp på någon mjölksyra, men halvhårt. Så vi får väl se hur det känns. Har snöat ganska mycket något. Så att medelfarten kommer nog inte vara så hög. Det går nog säkert ganska tungt nu när det är löst. Då. Men det spelar ingen roll. Huvudsaken pulsen kommer igång. Bra grabbar. Då är vi klar. Ja, det gick bra. Det kändes ändå helt okej. Okay. Som sagt, det är ganska kärvt, tungfört, men då känns det ju ännu lättare sen när man får tävlingsskidor och bra vadlat. Skönt har det här gjort. 3x4 km körde jag, så det vart väl runt 12 minuter där, så att, det gick bra. Hej, hej! Hej, hej! Då är det fredag, dagen innan sprinten då. Så det är många som kommer testa skidor idag och göra sina tävlingsförberedelser. Jag ska köra till klassiskt distans, bara lugnt, och sen ska även jag testa lite skateskidor efter det då. Men ja, mina tävlingsförberedelser blir ju imorgon då. Det är vanligt distanspass här på förmiddagen då. På väg till Vallabyn. Vad har vi, 821 då? Det är väl de som är... Ja, på... Det pågår en skidtestning. Ja, det är bäst. Så här ser bussen ut. Vi har kört lite intervaller, lite tävlingsförberedelser. Lördag idag, så sprinten går ju idag då. Så att, 15 skate imorgon då, söndag. Så att nu har jag gjort mina förberedelser. Här har vi dagens lunch. Tog lite av varje. Här är ris med tonfisk och ärtor som det ser ut. Och här är ravioli med svamp kanske. Först på plats. Så nu blir det till att äta lunch och sen ska jag kolla på skidor på tvn. Så det blir min uppladdning. Lyxa till det med en liten kopp. Alla förberedelser är klar inför imorgon. Nu har jag precis käkat middag. Så att, nu blir det bara lugnt här ikväll. Titta lite på dator och sådär. Så starten imorgon är ju... mitt på dagen ungefär då.
Så att det blir perfekt det. Så här dagen innan då har jag ju som rutin att jag vill testa alltid skidor och sen har jag som ett kortare fartpass då, eller några kortare fartdrag då, så att man väcker kroppen lite grann och känner lite på banan i tävlingsbanan i högre hastighet och sådär då. Så att ett väldigt kort pass liksom, skidtest och lite fartdrag då. Det blir väl där dryga timmen ungefär och sen på eftermiddagarna brukar man bara röra sig lite lätt då. Jogga brukar jag göra, men nu har jag ju inte gjort det på ett tag då på grund av ryggen då, så att då får man hitta på något annat sätt att röra sig. Cykla eller ett annat kortare skidpass då. Fin dag. Grym dag. Grym dag. Ja. Tjena. Tävlingsdag. Två fysio och så här. Tjena. Tjena. Det var en fin dag. Kallt men fint. Så det ska nog bli en fin tävling. Det är jättefina spår. Knallhårda och... Ja. Ja, men det blir nog jättebra det här. Och det är snart bara en kvart kvar till min start. Så jag ska ge mig ner till starten. Så får vi se hur det går. Det är ju lite osäkert. När jag inte har kört några tävlingar eller något mycket fart egentligen. Så det är svårt att säga hur jag klarar av att ligga på så hög belastning då. Men viktigast är egentligen att jag inte känner av ryggen någonting. Så att, ja, vi är försiktigt positiv. Ja, vi kör väl då. Då är jag på väg till hotellet igen. Ja, vad säger man om dagens tävling? Jag kände väl ingenting i ryggen i alla fall. Så det var väl egentligen det enda positiva då. Får se hur det känns ikväll då, men... Jag kände absolut ingenting när jag tävlade, så det var ju väldigt bra, men... Nej, det var trött i övrigt. Jag drog på mig liksom... Lite mjölksyra för snabbt och ja, men orkade inte ligga och plåga mig liksom. Så det blev ju ett dåligt resultat då. Så att, det var väl lite tråkigt. Men samtidigt är det ju som jag sa innan att ja, men sen Gällivare har jag ju inte kört några hårda pass egentligen. Jag har väl kört ja, men typ två riktiga intervallpass då, och ingen av dem har egentligen varit i tävlingsfart, så att det är väl inte så konstigt om det fattas lite power, men ja, lite bättre att man ville åkt ändå. Så ja, men vi är igång i alla fall. Så nu är jag på väg tillbaka till hotellet och ska äta lite lunch. Klockan är 1:30, så att lite senare lunch ska jag väl ut och åka lite klassiskt eftermiddag kanske för att skölja ur kroppen. Jag åker hem imorgon då, hem till Sverige igen då. Så att, ja, det är väl planen framöver. Tack. Okay. Då flyger vi mot Stockholm. Då är vi på hemmaplan igen. Ja, det gick bra att resa hem igår. Var väl hemma runt 8:30 ungefär. Så är det. Idag är det lite lugnare träning. Dubbla pasta, men lugnt då. Så det blir bra.
I helgen har jag väl tänkt att tävla igen då. I Idre. Så att det blir väl bra. Men vloggen är slut här. Vi syns väl nästa vecka som vanligt igen då. Så det är kul att ni hänger med och kollar och följer liksom. Det betyder mycket, så att fortsätt gärna med det. Och prenumerera på kanalen och gilla videon. Så syns vi nästa vecka. Hej då!